Hej! Vi har kommit fram till den fjärde föreläsningen i kursen som handlar om brandväggar. Jag tänkte vi då skulle titta lite grann på olika typer utav brandväggar. Vi ska även titta på vem det är som behöver en brandvägg. Vi ska titta på hur brandväggar fungerar och vad de kan skydda emot och även vad de inte kan skydda emot. Det är minst lika viktigt. Ett par olika modeller utav brandväggar heter paketfiltrerare och proxyfiltrerare. Vi ska titta på hur både proxyfiltrerare och paketfiltrerare arbetar. Efter detta så ska vi ta och titta på hur ser en normal situation ut på ett företag idag? Vad är det egentligen som man är rädd för och vad är det man försöker att skydda sig emot? Detta kommer att leda oss fram till en ny version av brandväggar som heter Intrusion Detection System. Vi kommer att prata om vad en IDS är för något, hur den tar sina accessbeslut och vi ska titta på ett par olika modeller utav intrångsdetekterare, nämligen Host-based Intrusion Detection och Network-based Intrusion Detection. Efter detta ska vi titta lite grann på vad det finns för system att välja på idag på marknaden och det kommer att avrunda dagen, så nu sätter vi igång. Brandväggar ska det alltså handla om här idag. Vi börjar med att titta på vad är en brandvägg? Vi kan enkelt säga att brandväggen är något som fungerar som ett filter mellan omvärlden och det interna nätverket. Vi kan tänka oss att brandväggen står som en polis mellan just internet och vårt interna nätverk. På olika sätt så kommer den här polisen att undersöka all trafik som är både inkommande till interna nätverket och utgående från nätverket. Och på olika sätt för olika brandväggar kan den då kontrollera efter olika mönster om det här verkar vara ett okej-paket eller ett icke-okej-paket. Brandväggar är egentligen ingen komplicerad uppfinning. Brandväggar har funnits med relativt länge i historien och egentligen det enda en brandvägg gör är att bestämma sig för om det här paketet får lov att komma in på det interna nätverket eller inte. Vem behöver då en brandvägg? Vi kan titta på det så här att förr i världen var det bara organisationer och större företag som behövde installera en brandvägg. Det var bara större företag och organisationer som hade behovet av en brandvägg därför att det fanns dels ingen större anledning att attackera hemdatorer och mindre företag. Och det var dessutom ganska så ovanligt att just mindre företag och kanske framför allt hemanvändare hade någon form av koppling till internet. Idag är situationen en annan. Idag behöver alla datorer som är uppkopplade mot ett internet någon form av brandvägg. Det finns många undersökningar och det finns många olika siffror från dessa undersökningar också. Men en av de vanligaste siffrorna jag hört är att en dator tillkopplad till internet kommer att få ett attackförsök på sig inom ungefär 3 sekunder. Det vill säga, från det att du stoppar in sladden i nätverket så tar det i genomsnitt cirka 3 sekunder för någon på internet att göra ett attackförsök mot din dator. Det här sätter ju naturligtvis saker och ting i ett annat ljus. Vi behöver ha en brandvägg. Även en hemanvändare behöver ha en brandvägg. Oavsett koppling till internet behövs en brandvägg. Även om man bara sitter på en modemuppkoppling till internet så behövs en brandvägg för att skydda i den här. Det finns många anledningar till varför någon vill attackera. Vi kan väl gå igenom några utav de vanligaste. En dator på högskolan till exempel. En vanlig dator som står i en datasal. Vad kan då vara anledningen till att någon vill attackera just den här datorn i en vanlig datasal? Den innehåller ju ingen viktig data, troligen inget viktigt överhuvudtaget, i alla fall inte ur ett kommersiellt vinstmässigt syfte.
Men å andra sidan så skulle jag nog klassa datorerna i en helt vanlig datasal på en högskola till riktiga högriskdatorer. Anledningen är att varje dator på skolan sitter med en fast uppkoppling till internet, och det är inte vilken uppkoppling som helst. Datorn har ett gigabitnätverkskort. Kabeln är av gigabithastighetstyp kopplad till en gigabitswitch. Från gigabitswitchen går trafiken vidare till andra routrar och så vidare ut på internet ifrån skolan. Skolan har betydligt kraftigare koppling till internet än en gigabit. Så gigabitnätverkskortet i datorn är flaskhalsen här. Vi har alltså en dator som med 1000 megabit i sekunden kan spruta ut trafik på internet. Vi kan till exempel använda en sådan dator för att göra en så kallad distributed denial of service. I en distributed denial of service kommer flera datorer att vara inkopplade för att försöka att sänka något slags offer. Med hjälp av ett mindre antal datorer, alla kopplade till internet med hastigheten 1 gigabit, kommer vi inte att behöva speciellt många datorer för att kunna sänka även den kraftigaste webbsajt på internet. För en skola är det alltså hastigheten till nätverket som är det guld värda för en attackerare. För en vanlig hemanvändare som kanske betalar räkningar och så vidare, där är det naturligtvis olika former av cookies som är intressanta. Vi kan stjäla cookies för att logga in på till exempel CD-butiken för att köpa lite skivor, eller vi kan använda kreditkortsnummer lagrade i cache-minnen hos hemanvändaren för att beställa vår egen solresa och låta någon annan betala. Det finns oändliga anledningar att vilja attackera en hemdator, och det här var bara några av dem. Det finns olika typer av brandväggar som fungerar på lite olika sätt. Jag tänkte vi skulle ta och titta på ett par av de vanligare typerna av brandväggar. Vi kan dela upp brandväggar i en del olika kategorier utifrån en del olika förkunskaper om dem. En typ av brandvägg är den så kallade hårdvarulösningen. En hårdvarubrandvägg är en fysisk enhet vars enda syfte är att agera brandvägg. Exempel på sådana här kan vara Cisco ASA eller Cisco PIX, eventuellt även Firewall One och så vidare. En hårdvarubrandvägg är alltså en fysisk låda i storleken av en pizzakartong som enbart har till uppgift att agera just brandvägg. En annan modell av brandvägg är en helt vanlig dator med programvara för att agera brandvägg. Om man till exempel använder operativsystemet Linux så finns det för Linux ett oändligt antal brandväggsprogramvaror. I Linux-världen bygger detta i princip alltid på ett program i Linux-kärnan som heter IPTables. Med hjälp av IPTables kan man på ett ganska stiligt och mycket effektivt manér styra hur man vill att internettrafiken ska gå. Det här var ytterligare en variant av brandvägg. Det finns även ett par olika grundtyper av brandväggar som jag tänkte att vi skulle ta och prata lite grann vidare om idag. Den första och vanligast förekommande typen av brandvägg är den så kallade paketfiltreraren. En filtrerande brandvägg arbetar på det här sättet. När ett paket når brandväggen kontrolleras avsändaradressen, mottagaradressen och vilken tjänst det här paketet önskar att nyttja. Med den här informationen kontrollerar paketfiltreraren i sina brandväggsregler. Det är en lista med regler som innehåller just godkända avsändare, mottagare och godkända tjänster.
Om den då finner att det här paketet får lov att komma in, det vill säga den hittar en träff i regellistan, släpps paketet in, annars inte. Den andra modellen, proxylösningen, fungerar på ett lite annorlunda manér. En proxybaserad lösning fungerar istället som så här. För att man ska kunna surfa internt i organisationen kommer nu proxybrandväggen att få en modul installerad på sig. Den här modulen kan webb. Med hjälp av att man lägger till den här modulen till brandväggen så kan man nu alltså surfa genom brandväggen. Jag kommer att förklara båda dessa två typer av brandväggar lite noggrannare senare idag. Det finns dessutom en del olika arkitekturer att välja bland. De olika arkitekturerna skulle kunna tänkas vara en så kallad dual homed host. En dual homed host är normalt sett en dator med en programvara på. Programvaran agerar brandvägg. Den normalt sett en paketfiltrerare. Det kan dessutom vara en proxylösning visserligen. Det som är spännande med just den här modellen är att det är en helt vanlig dator med två stycken nätverkskort i sig. Dessa två nätverkskort kan man använda för att filtrera just inkommande och utgående trafik på. På liknande manér fungerar även Screened Host och Screened Subnet. Vi kommer att gå igenom hur dessa typer av brandväggar fungerar lite senare idag. Vi börjar med paketfiltrerarna. En paketfiltrerare är den vanligaste formen av brandvägg som finns. Företaget Cisco var det första företag som tillverkade en brandvägg och den brandväggen var just av typen paketfiltrerare. En paketfiltrerande brandvägg funkar till stort och mycket som en router. Skillnaden är att man i paketfiltreraren har bättre styrning och bättre kontroller för att göra en del undersökande saker i de inkommande och utkommande paketen. Det man alltså tittar på ett paket som kommer in till en paketfiltrerande brandvägg är avsändare, mottagare och tjänst. Avsändaren och mottagaren, det är IP-adresser. Vi har en regel som säger det att alla IP-adresser som vill utnyttja port nummer 80 till host 10.11.12.13 är tillåtna. Om det nu kommer in ett paket som kommer från en viss IP-adress som ska till host 10.11.12.13 och den önskar att utnyttja tjänsten www, det vill säga port nummer 80. Då väljer vi att accept det här paketet. Accept innebär att paketet får lov att färdas in på vårt nätverk. Om nu inte paketet hade fått lov att komma in på vårt nätverk så kan vi stoppa paketet. Det finns ett par olika sätt vi kan använda för att stoppa paket. Den snälla sättet att stoppa ett paket är genom reject. Med hjälp av reject så kommer vi att stoppa paketet och skicka en signal både till webbservern och till klienten. Det vill säga att brandväggen, som är den aktören som ligger i mitten här, skickar en signal, en så kallad TCP-reset-signal, till både servern och ber alltså servern att koppla ner sin anslutning. Och den skickas även till klienten och ber klienten koppla ner sin anslutning. Reject innebär att vi stoppar ett paket på ett snällt sätt. Vi låter både servern och klienten snällt få reda på att det här inte är tillåtet. Det mindre snälla sättet, deny, innebär helt enkelt att brandväggen stoppar trafiken. Om vi försöker surfa till en sådan brandvägg om vi försöker surfa till en webbserver där någon har skrivit deny, så kommer vi att märka detta genom att våran webbläsare står och väntar på att något ska hända.
Om istället brandväggen hade använt reject-principen så hade vår webbläsare direkt fått reda på att det här inte var tillåtet. Deny är allt för det otrevliga sättet att stoppa ett paket på. Man kan då fråga sig, när vill vi använda reject och när vill vi använda deny? Reject kan vi använda om vi känner att vi har tillräckligt med resurser. Ofta är det ju så att man vill göra så kallade distributed denial of service-attacker idag. När man är under en sådan attack så är nästan alla systemresurser man har upptagna redan. Att då behöva skicka ut ännu mer TCP-signaler för att vara vänlig mot datorer som gör allt för att attackera en, det kanske inte är lämpligt. I ett sådant fall är deny-regeln absolut att föredra. Deny-regeln kommer att helt enkelt abrupt avbryta kommunikationen och vi behöver inte lasta brandväggen med ännu mer att göra. Här på sidan 6 så kan vi se en bild på hur paketfiltrerade brandvägg ser ut. Till höger bild har vi internet. Till vänster i bild har vi vårt interna nätverk. Och i mitten har vi vår brandvägg. Ett paket färdas från internet in på brandväggen. Och vi kan se att ett paket har blivit stoppat på sin väg in. En paketfiltrerare har dessutom även möjligheten att bromsa upp utgående trafik. Vi kan här se ett exempel på ett trafik som blev stoppat när det skulle ut från det interna nätverket. Man behöver alltså inte bara skydda nätverket från attacker från utsidan. Det är nästan lika viktigt att skydda trafik från insidan och utåt. En av dessa anledningar kan vara att om någon har fått något fult i e-posten så kommer troligtvis det här programmet att vilja ta kontakt med omvärlden på något sätt. Att till exempel skicka användaruppgifter till en insamlande server och så vidare. Det här vill vi naturligtvis helst inte tillåta. Därför vore det bra att även bromsa paket på utgående riktning. Nackdelar med paketfiltrering. Naturligtvis är inte paketfiltrering svaret på allas frågor. Det finns en hel del nackdelar även med paketfiltrering. Om man exempelvis skriver brandväggsregler i IPTables som var programmet man kan använda på Linux för att skapa sig en brandvägg. Dessa brandväggsregler är för novisen normalt sett inte helt enkla att skriva. Det är relativt komplicerade kommandon som ska skrivas och det kan efteråt vara lite svårt att se om man verkligen fick med allt man ville ha med. Det finns dessutom en del protokoll som inte alls är lämpliga för just paketfiltrering. NFS är ett exempel på ett protokoll som inte är lämpligt för just paketfiltrering. Många olika strömmande tjänster som till exempel RealPlayer och RTSP och andra protokoll är absolut inte lämpade för paketfiltrering. Mycket på grund av att många av dessa strömmande protokoll väljer att autoförhandla med klienten om vilka portar som ska användas. Man kan alltså inte som i webbfallet öppna en enda port och därmed tillåta trafik. I många exempel av strömmande protokoll måste ibland 15-20 portar öppnas i brandväggen för att kunna tillåta trafiken att strömmas från en server till en klient. Ytterligare nackdelar. Det finns många olika former av skydd och många former av spärrar som vi helt enkelt inte kan få med hjälp av en paketfiltrering. En paketfiltrerare känner som bekant till avsändaradresser, mottagaradresser och tjänster på paket.
En paketfiltrerare har ingen aning om vad det är för användare som skickar det här paketet. I dagens samhälle så vill vi ju hellre låta människan vara den avgörande faktorn och inte datorn, så att säga. En paketfiltrerare vet inget om användare. Det enda den känner till är just om paket som färdas. Så att blockera vissa användare från att göra vissa saker, det kan vi alltså inte göra med en paketfiltrerare. Det här avslutar den första delen av dagens föreläsning.